När man rider ut så kan det vara lite läskigt att ge hästen lång tygel. Och det står jag, tycker jag också. Men om man blir riktigt bra på att följa med hästens huvud med händerna, då är det ju som att hästen går med lång tygel. Den blir ju liksom aldrig störd. Så det här är en anledning till att skapa sig en hand oberoende av sitsen. Det är ju det här, det blir säkrare att rida ut. Man blir bättre polare med sin häst. Om den får, ju friare man får den att känna sig. Det är ju bra.